Per Skoglund kommer att fråga hur vi har haft under morgonen. Väldigt trevligt tycker jag. Jag håller faktiskt med. Så det känns så bra information här. Men det har jag ju sagt till dig. Jag bara kom av mig. Jag ska titta in i kameran och så ska jag säga nu ska vi prata om trav och så får man höra. Har ni haft det bra? Ja. Hur har du haft det? Ja, jag har haft det kanon. Det är vid den här tiden som programledare i Nyhetsmorgon som liksom rullgardinen sakta börjar gå ner. Här, liksom. Hörrni, idag är det traditionsenligt annandags trav på Solvalla. I den kungliga huvudstaden ska de bästa vintriga hästarna och kuskarna mötas. I 7 stycken V75-lopp med massor av pengar i potten. Och en härlig eftermiddag. Vad säger ni om det? Bra, jag undrar hur taggade de är. De är oerhört taggade och det är framförallt ett ekipage som är mer taggat än de andra. Alla hästar fyller år vid årsskiftet. När de blir 12 år och är varmblod, då får de inte tävla längre i Sverige. Då har vi bestämt att men nu är karriären över, nu är det lite bete, lite skönt, lite pensionärsliv som gäller. En av dem är Nahar. Nahar, han har under stor del av karriären ägts av hockeybröderna Sedin och familjen. Mm. Han vann Elitloppet. Det är ett tag sedan nu. Nu är han 12 år. Han har 2 starter kvar i sitt liv. En idag på Solvalla och en i mellandagarna på Bergsåker i sitt eget lopp i Sundsvall. Och idag så kommer den här hästen att hedras på Solvalla. Och vi kommer i våra V75 nu, för vi kör V75 varje dag fram till nyårsafton. Oj. Är ni med på det? Mm. Att ta upp såna här hjältar som ni har, som har haft en lång, framgångsrik karriär och som nu ska få njuta av ett pensionärsliv. Ni ska få ett litet smakprov av dagens reportage. Mm. Nahar sov hemma inför Elitloppet. Ändå var ingenting som vanligt. Men trots uselt väder, skoning inför finalen och sen en omstart var han tryggheten själv. Det var liksom väldigt harmoniskt och bra den där dagen. Liksom. Det var inte hitta några störningar som skulle göra drabban i lopp. Det var ändå viktigt. Allting bara flöt på liksom. Det bara gick vägen. Här kommer via tredje på nummer 4, Nahar. Robert Berg som aldrig har vunnit Elitloppet tidigare i karriären tar nu upp jakten på tätduvon som är 2 Sebastian K nummer 3, Raja Mirchi. Jag lyfte ut 100 meter tidigare än vad jag ska i finalen för att ingen annan ska gå ut framför och strida för mig, utan jag kunde ta hem honom på ett sätt han ville göra. Jag kollade på hela loppet igenom. Och sen när de kom i sista sväng där jag stod, då vek sig mina ben, kom jag ihåg. Sen såg jag inte upploppen ner utan jag hörde bara hur de skrek liksom. Sedina Vasta har! De har VM-guld! De vinner Elitloppet! Robert Berg gör för första gången i karriären! Han vinner hur enkelt som helst! Pisken rakt upp! Nahar vinner! Han är väl lite grann som man läser om kända skådespelare. Idrottsstjärnor kan ofta ha en mörk sida där de är liksom låg och inte tror på sitt ego. Men när de får vara på scenen, då blommar de bara ut. Då blir de den här superstjärnan. Men du, en 12-årig travhäst, kan de fortfarande vinna? Oj, om någon kan. Springer om. Han tog sig till Elitloppet i år som 12-årig travare. Du får kolla på V75 direkt om vill du ha såna här myshistorier. Ja, jag måste ställa frågor till dig, vet du. Ja, men vilket fint reportage. Även om man inte kan så mycket om trav så märkte man hur stort du var. Och din... Ja, jag får ju gåshud. Maria sa så här, gud vilken nörd du är. Ja, jag är ju det och jag är stolt över det. På ett positivt sätt. Ja. När man kör så många sändningar med V75 under kort tid, då måste redaktionen hypa upp sig lite grann. Då måste vi bjuda titta på någonting extra. Det ska vi göra idag. Om ni kikar på V75 direkt så kommer ni i ett av V75-loppen få följa med in i V75-loppet. Just det. En hjälmkamera på Per Lennartsson som kör Cab Homeline. Samt en mikrofon som allt han säger före loppet, under loppet, efter loppet får ni höra. Och ni får se det Per Lennartsson ser i loppet. Tänk att han vrider sig ut där 300 meter från mål. Och så 12 ekipage av 600 kilo som är bara jagande. Nej, det kommer. Men hur mycket pratar de under loppet och med vem? Hästen hör väl inte? Nej. Kom igen. Och så vidare. Nej, där kan du inte gå ner. Och så vidare. Finns det risk att han biter sig i tungan om man känner att han är på väg att säga något kanske mindre lämpligt? Jag tror han glömmer bort den mikrofonen. Det har hänt. Ja, det har hänt. Vi har kört det här någon gång tidigare också. Och ibland har man ju nästan önskat att det funnits en sån här... Censur. Ja. Men sån är ju sporten.
Alltså den upprör ju det inre under själva adrenalinkicken, och då kan man ju inte hjälpa sig själv. Och det får ju ni där hemma följa med på idag. Vad roligt att man vidareförädlar liksom sättet att se på själva sporten, att man gör någonting nytt. Ungefär som när TV4 började köra handboll en gång i tiden, man var nere liksom och pratade. Just, med. Exakt så är det. Eller för din del med politik då? Om man brottas med statsministern eller den blivande statsministern. Det gjorde väl du någon gång? Minst det. Du bara heter skadad för mig också. Nej, inte så farligt. Jo, det hinner var gick och halta runt där ett tag. Du hinner visa systemet där. Hinner jag det? Ja, då. Titta, där kom det. Och jag måste säga en sak, att Imported from Detroit är nummer 1 i avdelning 4. Den startar inte. Så ni får byta ut den mot någon annan häst. Ja. Men annars ser det ut så där. Ja.